då har vi gjort så att vi har börjat gjuta ramp själv. Men är det lagligt? Förmodligen inte, eftersom det inte är vår mark att göra det på. Men alltså, detta är ju en desperat situation. När vi har frågat vår entreprenör så har den trillat mellan stolarna där, tyvärr. Så att det är därför det har tagit så lång tid. Men vi har påmint och tyvärr så har det ändå legat kvar ett tag till. Men nu har vi fått löfte om att det ska vara klart inom 2 veckor.